kan du ikke komme herind og få lidt også? Rasmus, du er! Rasmus, du er! Og nu vil jeg gerne gøre det enda, som man kan anvende koranen for. Nemligen at värma sig på koranen, for det er lite kaldt. Og det er egentlig det enda, den gør bra for. Jag tycker det är lite märkligt att man skriker så mycket. För jag tycker om man vill ha en bra dialog kan man ju bara säga lugnt vad man tycker. Ja!